då var det dags för nästa lilla förvaring här. En peacekeeper. En liten väska att kunna ha sina sygrejer innan man håller på. Eller om man ska ha med sig. Eller om man kan ha precis vad man vill i den egentligen. Men vi tänker sygrejer såklart. Den är gjord med en meshficka. Och en borrkant längst ner. Och en hel baksida. Med soft and stable emellan såklart. Men vi börjar från början. Den har jag också sytt så den blir jättefin i de färgerna tycker jag. Och sen så kommer jag med mina fjäsfärger. Så. Men det finns typ för alla. Det vi ska börja med är att man såklart skurit till sina bitar. Med tyger och vadd och allt vad man ska ha. Sen lägger vi ihop med fodertyget, soft and stable och vårt yttertyg. Och sen ska vi sätta ihop detta. När vi sydde de här små lådorna eller vaskarna förra gången så använde vi klisterspray. Nej, det heter en puderspray. Puderklister! Ja, ni förstår vad jag menar. Denna gången tänkte vi använda kviltpistolen. Den ser ut så här. Och man använder små stift som man slår ihop det med. Jag ska visa er. Jättebra grej. Där är ett litet stopp som man har längst fram. Ha den alltid på när ni inte använder den. För det stiftet, om det går sönder så är det väldigt dyrt att köpa ett nytt. Så var rädd om det. Det håller om inte man tappar den i golvet eller så. Man börjar när vi sätter ihop grejerna. Jag har redan satt ihop den delen. Men man börjar alltid i mitten och går utåt var sida. För att man ska kunna flytta ut tyget. Så det ligger riktigt platt. Så stryk era tyger. Stryk eller ånga soft and stable. Så allting är slätt innan ni börjar. Trycker i uppifrån. Och ner. Rakt ner. Trycker av och lyfter rakt upp. I början när man syr kan man ha dem lite tätare. För att man vill känna sig säker kanske. Efterhand kan man ha lite mer utrymme emellan. Men jag tycker fortfarande om att ha det rätt så tätt. För att inte det ska flytta sig. Så rakt ner, rakt upp. Skjut av emellan. Så funkar det jättebra. Så att jobba lugnt och metodiskt. Sådär. Du kanske ska säga något om rastret. Ja. Jag använder ett galler här. Tyvärr finns inte det att få tag på längre. Men ett ungskaller eller om man använder typ er strykbräda. Ibland är det sådana med metallrutor. Så om man tar av själva tygbiten så kan man använda den och lägga över. Just att man har någonting med hål. Det är mycket lättare. Om man har det liggande plant så här och lyfter. Så är det ju lätt att det kasar och flyttar sig. Och att man sticker sig i fingret. Ja, och det gör ont. Och kladdar ner tyget. Ja, precis. Så att någonting att lägga under är bra. När allt sitter ihop så ska vi kvilta det. Och kvilta är ju att vi syr ihop med... jag tänkte bara göra raka linjer idag för att göra det enkelt för er. Men just att man syr med linjer. Och då ska man markera på sitt tyg på något sätt. Återigen så börjar vi från mitten och går utåt. Det finns en liten manik som ser ut så här. Och som heter Hero Maker. Marker. Marker, nästan. Som jag tycker är jättebra. För den gör en markering i tyget. Och man känner den. Och jag vet inte hur mycket ni ser. Men jag ser att här är en liten markering i det. Ser man det någonting på? Lite. Jo då, det ska man se. Nu ser man bättre. Nu ser man bättre. Mm. Vad bra. Och när man då syr så syr man i den linjen. Och eftersom jag inte ritar med någon penna så blir det ju inga märken. Ett bra alternativ är ju att man väljer ett tyg som redan är rutigt eller randigt. Och använder det och kvilter med. Som Åsa har gjort här. Här har hon sytt i varannan linje.
Så då får man ju ett färdigt mönster direkt. Men om inte man har ett sånt bra tyg, utan man har valt sån här fina andra tyger istället, så får man jobba just kanske med sån här, eller så man har en tunn penna som verkligen försvinner sen. Men man börjar mäta ut sin mitten. Har jag gjort det här. Och sen så drar man sin linje. Man lägger linjalen. Använder den som är den spetsiga runden där. Och så trycker jag. Och går fram och tillbaka ett par gånger. Sen flyttar jag den. Lägger linjalen på den linjen där jag precis har ritat. Kollar så verkligen jag har det rakt. Lägger pennan igen. Drar ner. Drar upp. Man kan ta någon gång fram och tillbaka så här. Det gör ni bara så ni känner att ni själv får märke. Nu markerar jag för att ni ska se med en penna. Det kan man göra även sen, för här ska ju renskära, så detta längst ut kommer inte att synas sen ändå. Så om man vill ha en riktlinje för att se vad man har gjort, så kan man göra en markering längst ut i kanten. Och då gör jag så hela vägen ut. Jag har valt att göra med en inch mellan. Det får inte vara för brett, men det behöver inte vara supertätt heller. För då blir det för mycket extra jobb. Men när vi har gjort detta så syr vi. Och återigen, vi börjar från mitten. Lite längre stygn. 2,7-2,8 kanske. När ni kviltade. Tänk på om ni har olika trådar till ovansida och undersida. Och kanske mindre pressa fotstryck. Ja. Ni testar fram. Har ni en övermatare, använd gärna den på maskinen. Så ses vi snart igen.